Tja allihopa, välkommen till Kristoffers vlogg. Tja allihopa, nu är vi i skolan. Och det här var första gången. No cringe, no cringe. Shout out till Alfa Alfa Wolf på Twitch. Nu är vi vid kiosken och känner du samma. Nu har vi slutat och så är vi utanför skolan. Och vi ska göra läxor. Står vi här. Ibland så blir det rätt så många. Och Erik har ju social fobi, så han kan inte stå vid den där gruppen. Så därför står vi lite längre bort. Vad fuck sa de? Outfit of the day. Här också. Tjenare vloggen. Här. Har vi ett sånt jävla vackert vårtecken. Alltså, sommaren är snart här. Och då kommer verkligen kanalen skrälla. Oh my god. Ja, nu är klockan 15:25 och vi slutade klockan 3. Så... vi har fått och lökat ut. Ja, men nu drar vi någonstans. Ja. Jag är så sugen med inga pengar. Nu är vi på Donken. Jag ska ha ett erbjudande. Chili cheese tops. Har vi arresterat vår första brottsling som polis. Vi Nockby. Sosse! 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 Svin! Sosse! Nu vill jag att vi stortar och åka till Erik. Även om han vill eller ej. Och jävlar, nu kommer toppen! Jävlar! Jävlar! Jag glömde mina nycklar, så att vi får hoppas att de kommer härifrån. Ja, och där ser man dem. Okej, okay. Då börjar det luven. Tomtningen, okej, här, vänta. Vad fan? Jävlar. Oh my god, I think I'm gonna die. Aj! Ja. 1, 2, 3. Kör! Aj! Kör! Nu lagar vi pannkakor. Inte lika bra som mammas, men nästan. Ja, det funkar. Det funkar. Och där. Den här grabben.
Men det var ju typ på. Och nu är det vattenkrig. Så tja vloggen, idag är det onsdag, ja. Och idag ska vi kolla på film på engelska, så det är nice. Pojken i den randiga pjamsen. Ja, nu ska jag gå. Hej hej! Ja, nu ska vi på bussen snart. Very nice. I Mozambique i södra Afrika. Ja, det är nice. Ja, nu ska vi in till godis och köpa lite godis. Yeah. Istället för att äta. Då är det onsdag. Kom till bild, bo i en svart pyjama. Och så kollar vi släppa lite godis. Nu är vi på skolan och vi hittar några lurkar som står där. Jävlar. Nu är det onsdag, idag har vi slutat. Nu är klockan 3. Jag shoutar till vädret för det är så fucking varmt. Ja. Nu är vi i skolan och vi ska dra till en skog. Yay. Ni vem? Jag får tända. Jag har Arvid Forssell på Instagram. Och Nikolaj Berglund. Yeah. Glöm inte att likea och kommentera och subscriba på kanalen. Ses vi, shoutout! På Bromma! Nej, hitta på mig, kasta på mig, skjut på mig! Skjut på lock! Det är riktigt mäktigt väder här i Bromma. Helt klockrent alltså. Very good vlog, yes. Tycker alla ska subba på CC Boys videos. Nu är vi här i skog, chillar. Ganska så. Devon! Devon! Vi slutade för en stund. Pontus! Vi gör ingenting. Arvid. Ja, då ska vi på första sidan. Tjena boys, vi gjorde en eld där. Och sen så var det någon som kastade in en deodorant. Nej, det var där från igår. Ja, men det var en deodorant där som ingen visste var där. Så exploderade den och alla stod skitnära. Här kommer klippet. Yeah. Typ. Nu ska vi få tåla till OG, men det var inte så många här. Men ja, det är chill, det är chill. Det är fint väder alltså. Det är Ica.
då på gamla goda Norske Bitter. Nej. Ja, nu är vi på min gata. Nu är vi hemma. Du får knacka. Där ska jag knacka. Antika. Nu är klockan 5:45 och jag och Kristoffer är på väg till träning och Karl ska hem och chilla. Va? Han kommer i söndags. Ja. Det är bra. Danser. Hoppas ni gillade det. Glöm inte att likea och kommentera. Och skriv vad vi ska göra för video i fortsättningen. Så. Dela kanalen, subscriba. Se till nästa video. Tja då!